om jag vore chef i vilken organisation som helst, då skulle jag välja att ha ett enda fokus. Och det vore att höja arbetsglädjen. För när arbetsglädjen åker upp, då är det så mycket jag får på köpet som jag som chef också vill ha. Som smidigare samarbete och bibehållen kompetens och ökad effektivitet, nöjdare kunder. Ja, du förstår på det. Det finns två helt olika sätt att se på sin arbetsdag. Ett är att det är slitsamt, tungt och svårt och jobbigt måste som jag ska pressa mig igenom. Det andra är att det är en möjlighet, något som jag vill göra det bästa möjliga utav. Varför vänta tills du blir pensionär eller blir för ledigt för att innan du ska känna glädje? Varför inte passa på redan idag och stoppa in så mycket glädje som du bara kan i din arbetsdag? Jag tycker att han är jättekul att titta på. Han är extremt underhållande. Och han säger kloka saker och så känner jag mig själv klok för att jag har tänkt saker där. Men så sätter han bra ord på det. Väldigt kul när han... Jag tänkte att jag tänkte på det, att alltså, det här är ju en given skådespelare. Det är bra att ha sådana föreläsare, det väcker en på ett annat sätt tycker jag. Man vaknar till. Ett inspirationsföredrag med mig passar utmärkt till den kommande konferensen, kickoffen eller planeringsdagarna. Det blir ett tillfälle att fylla på både med kunskap och glädje. Boka mig om du vill lyfta både konferensen och kompetensen.